Jag heter Per Tornhammar, jag pluggade till sjuksköterska i Linköping och jobbar idag som specialistsjuksköterska på Falkambulans i Östergötland. Jag önskar inte att någon ska bli sjuk, men det är ju de gånger man träffar de allra svårt sjukaste. Det är då man verkligen känner att man kan göra nytta. Och det är där vi brinner för lite extra. Vi är ju bara två när vi åker ut för det allra mesta och då det ställer stora krav på att kunna samarbeta och vara lyhörd inför varann och kanske våga erkänna att man blir osäker eller tror att man söker stöd hos sin kollega. Det är jätteviktigt. Att rädda liv är ju helt fantastiskt och det är någonting som jag tycker att alla borde få uppleva.